Vi säger välkomna till kvällens bibelstudium här i Jerusalem. Och när vi säger välkomna här till varandra så säger vi det också till dig som sitter och tittar på det här i kanal 10. Du skulle varit med här i Jerusalem och vandra tillsammans med oss idag. Vi har fått gå i Gamla stan och vi har fått gå till Tempelinstitutet och lyssna på hur man ser in i framtiden och planerar framför allt för det som man ska få vara med om uppe på Tempelberget. Men ikväll så ska vi stanna inför något annat och innan vi gör det så ber vi tillsammans. Fader i himmelen, jag ville tacka dig för den här dagen som nu ligger bakom. Jag ville tacka dig Herre för det vi fick se med våra ögon. Det vi fick uppleva i vår ande Herre. Tack Herre för att du vill beröra oss. Du vill fylla oss på insidan. Du vill förvandla våra hjärtan Herre. Du vill ge våra liv ett innehåll. Och Herre, vi bara tackar dig för det. Tack för var och en i den här gruppen. Och jag ber dig Herre, fortsätt. Fortsätt och låt din välsignelse vila över oss. Om detta ber vi dig i Jesu Kristi namn. Amen. Ikväll tänkte jag få stanna inför det här med Israel. Varför valde Gud det här lilla, besvärliga folket i Mellanöstern som representant för ett Guds folk på jorden? Alltså varför valde han inga andra? Alltså något lite mer pompöst och representativt för vem Gud han egentligen är. Utan han tar dem här och säger, ni är mitt folk. Om Israel säger Gud så här, det är mitt land. Och om Jerusalem säger Gud så här, det är min stad. Det säger han inte om Stockholm eller någon annan stad. Man säger om Jerusalem. Och man kan ju fråga sig, varför är Gud så noga med det här lilla landet som, det är ju inte större än Småland, eller som våran guide sa idag, det är inte större än Ångermanland för er som bor norrut. Och av det området så är 60% öken. Dit kommer vi imorgon. Bara för att inse att här kan man ju inte bo. Det är ju så fruktansvärt varmt och obekvämt på allt sätt. Så det är 40% beboelig yta. Och ska de nu dessutom lämna bort hälften till ett annat land, då blir det ju inte mycket kvar att bo på. För det är inte öknen de ska lämna bort. Utan det är ju den lilla området på 40% beboelig yta som då ska delas. Och det intressanta med det, bara som en liten parentes, det är att idag så bor det då israeler och araber tillsammans sida vid sida. Det bor muslimer, judar, kristna och druser sida vid sida. Och de är välkomna att vara med. De kan vara medborgare i Israel, de kan vara med i Knesset och ha sina politiska företrädare. Men blir landet delat, då har Abbas, ordförande för PLO, redan sagt ifrån. Det ögonblicket de får hälften, alltså när landet delas, så kommer det att bli juderent. Alltså inte en jude får bo inom det området. Idag får alla bo där. Så man kan ju liksom känna det här. Och nu hörde jag bara här att han har gått ut för någon vecka sedan och sagt så här att får vi det landet så kommer vi aldrig under några omständigheter erkänna Israels existens. Och det är ju ganska tufft att börja med en fredsförhandling under sådana förutsättningar. Och då kan man fundera på, varför valde Gud det här? Alltså han kunde ju gjort det enklare än att välja det här lilla folket med alla de här konflikterna och det här. Vad hade de för kvalifikationer? Jag ska bara ta två bibelställen. Vi har ju flera i Bibeln, men jag bara tar två. Ett ifrån femte Mosebokens 9:e kapitlet. Där Herren säger så här i den 6:e versen. Du ska veta
att det är inte för din rättfärdighets skull som Herren din Gud har gett dig detta goda land till besittning. Ty du är ett hårdnackat folk. Det är bara Guds beskrivning på det här folket. Det här är ett hårdnackat folk. Och går vi fram till Jeremia, profeten Jeremia. Då säger Herren genom profeten där i det tredje kapitlet och den 20:e versen. Men som när en hustru är otrogen mot sin man, så har ni Israels hus varit otrogna mot mig. Och vi skulle kunna fortsätta att hitta sådana här uttryck för det judiska folket. Att de är kärlekslösa, de är trolösa, de är hårdnackade. Och man kan ju bara fundera på, varför valde Gud detta folk? Varför valde han ingen annan som liksom representant för Guds folket? Och då kommer vi fram till att de hade inga kvalifikationer. De hade bara svagheter. De hade liksom bara det som vi vill bli befriade ifrån. Men de hade ingenting som var positivt. Och när Paulus han tar tag i den här tanken, då utgår han ifrån det judiska folket när han skriver i första Korintherbrevet. I det första kapitlet, då skriver han till ett folk i Grekland, i staden Korint. Och ta det till dig, för det gäller lika mycket dig och mig och alla vi andra. Då säger han i det första kapitlet, 26 vers. Bröder, se inte på er kallelse. Inte många utav er var visa, om man ser till det yttre. Inte många var mäktiga. Och inte många var utav förnäm släkt. Men så kommer det. Men det som var dåraktigt, det har Gud utvalt för att det visa ska stå där med skam. Och det som för världen var svagt, det har Gud utvalt för att det starka ska stå där med skam. Och det som för världen var oansenligt och föraktat, ja, det som inte var till, det har Gud utvalt för att göra till intet det som var till. När vi läser det här så inser vi det här att våra kvalifikationer, de är ingen tillgång för Gud. Och våra svagheter, de är inget hinder för Gud heller. Alltså Gud är inte beroende av att du kan uppvisa en viss tro eller en viss bibelkunskap eller att du har någonting att berömma dig utav. Det är ingen tillgång för Gud. Men det som inte var någonting, det har Gud ett öga på, vet du. Och därför är det inte en tillfällighet att det vi ser i världen idag, där väckelserna går fram, det är inte i första hand bland de rika, förnäma och framgångsrika. Det är människor som liksom har gett upp och känner att jag har bara tomhet i livet. Jag har ingenting att berömma mig. Jag har ingenting. De människorna möter Gud idag på ett särskilt sätt. En sak till ska vi säga om Israel. Och det vill säga framförallt till de här som tror att Gud han har ersatt Israel idag med någonting annat. För det är ju den mänskliga bedömningen att vi säger så här att nej, men de där judarna, de var så kärlekslösa och de var så trolösa och de var så hårdnackade så att Gud han hittade en annan kandidat. Så nu har han valt församlingen. Men då säger Paulus i Romarbrevet 11, sin kallelse och sina nådegåvor kan Gud aldrig ångra. Och då tänker vi, ja men det gäller väl församlingen. Det gäller väl alltså människor som har börjat sin vandring med Gud. Men så har det hänt någonting på vägen. Men lägg märke till att i det kapitlet talar Gud om Israel. Det är de han talar om. Och då säger han, Gud kan aldrig ångra att han valde de som han valde. Och då är ju ändå frågan den här, varför valde Gud det här folket? När vi läser i Bibeln finner vi tre svar. Och det är de jag ville ge här ikväll. För det första,
Gud valde Israel för att tala om för världen vem Gud är. Inte för att tala om vem Israel är, men för att tala om för världen, alltså hela världen, vem Gud är. Därför valde han det här lilla folket. Och det här det framgår i det namn som det här folket bär, nämligen namnet Israel. Det är ett sådär fenomenalt bra namn. Det är nog bara Gud som kunde komma på något så bra. Om vi bortser från vår svenska kultur och tittar på det här folket och det här landet och vad det innebär, det här namnet Israel. Det börjar med bokstaven I. Bokstaven I i det hebreiska språkbruket, det står för det som inte är någonting. Eller det som är besvärligt. Alltså det uttrycker omöjligheter. Det är bokstaven I. Vi har ett sånt exempel i Gamla testamentet i första Moseboken. Det var frun till Abraham. Hon hette Sarai med I på slutet. Och Sarai, hon kunde inte föda barn, hon kunde inte få några barn, utan det gick årtionde efter årtionde, årtionde efter årtionde, och så slutade menstruationen och hon var ju förtvivlad. Och Abraham, han säger så här till Herren: Herre, vem ska jag ge allt vad du har välsignat mig med? Jag går ju barnlös bort. Då gör Gud någonting fenomenalt. Så han säger så här: du Abraham, Sarai ska inte längre heta Sarai. Hon ska få ett nytt namn. Hon ska heta Sarah med H på slutet. Vad var det för någonting? Bara byta en bokstav. Jo, den där bokstaven H, det är förkortningen på det viktiga gudsnamnet Javé. Så vad Gud han säger det är att: Sara, jag tar bort det som inte är någonting, det som är problemet i ditt liv, det tar jag bort här nu. Och så ersätter jag det med mig själv. Och jag gör det uttryckligen genom att byta ditt namn så att du ska heta Sara. Och därefter så får hon sonen Isak. Sen gör Gud samma sak med Abraham. Han säger Abram hette han från början. Men så kommer Gud och säger Abram. Du ska inte längre heta Abram. Utan du ska heta Abraham. Så Gud lägger till två bokstäver. Både bokstaven H och bokstaven A. Och med det har Gud sagt någonting väldigt viktigt. Och det är: Abram, jag bor inte bara i ett ljus dit ingen kan komma. Jag är inte den oåtkomlige guden längre. Utan jag tar gestalt i dig. Och jag vill det ska synas i ditt namn. Och det ska vara de där två förkortningarna på de viktiga gudsnamnen. Javé Adonai. Och så blev han trons fader för alla folk. Och så gör Gud det här för ett helt folk och säger till Jakob i Jabboks vad. Du vet den här lurifaxen som hade varit hemma och stulit och ljugit och fick fly hemifrån. Alltså det var ingenting att bygga på. Jag skulle aldrig satsa på en sån församlingsförståndare. Aldrig. Men du vet Gud han nyper honom där vid Jabboks vad och kämpar med den här mannen. En hel natt och när morgon går ord, när den går upp så står det: Jakob, du ska inte längre heta Jakob. Utan du ska heta Israel. Då började på bokstaven I. Och det var ju det som inte var någonting. Men om du läser igenom Gamla testamentet så ska du finna att Gud han säger gång på gång: jag är Jakobs Gud också. Du ska inte glömma ditt ursprung Jakob. Du ska veta om vem du är i din mänskliga natur. Men så gör Gud det här att han sätter sitt eget namn till det här. Och säger: Jakob, du ska heta Israel. De där två sista bokstäverna i namnet Elohim. Där börjar resan. Då är det fortfarande den gamle Jakob med sina svagheter och hårdnackat och kärlekslöst och trolöst. Men
De är bärare utav någonting som inget annat folk i hela världen, av Elohim. Och då ska vi gå till Samuelsboken. Andra Samuelsboken. Det är David då som ber, alltså han som blev kung i den här staden efter kung Saul. Och han säger så här i Andra Samuelsboken 7, 23 versen. Finns det ett enda folk på jorden likt ditt folk i Israel som Gud själv kom för att friköpa åt sig som sitt eget, för att göra sitt namn känt? Det var det som var syftet. Ty varje gång Israel uttalas så gör Guds namn känt. Men då kanske någon tänker så här att det är väl inte många som känner till det här. Alltså att det finns ett Guds namn i namnet Israel. Och det är möjligt att inte alla människor känner till det. Men andevärlden känner till det här, vet du. Och det är därför det finns en sån laddning i att säga något positivt om Israel. Därför vi uttalar Guds namnet, vet du. Det är därför det blir konflikter här nere. Eller hemma i Sverige, när någon säger någonting väl om det här landet. Därför att Guds namn blir känt varje gång det här namnet uttalas enligt Gud själv. Vi ska ta ett bibelställe till i Krönikeboken. Andra Krönikeboken. Då har vi gått fram till Salomo, alltså sonen till David. Då, Salomo, han fick ju bygga templet här, nämligen det salomonska templet. Och när det skulle invigas så är det Salomo som ber. Och så kommer Herren till honom och säger i den 12:e versen så här. Och Herren uppenbarade sig för Salomo om natten och sa till honom: jag har hört din bön och jag har utvalt denna plats åt mig till offerplats. Om jag tillsluter himlen så att regn inte faller, om jag bjuder gräs upp att fördärva landet, eller om jag sänder pest ibland mitt folk. Men mitt folk som är uppkallat efter mitt namn, om de omvänder sig och söker mitt ansikte, så vill jag höra det. Alltså det är Gud själv som säger det här. Om det här lilla folket här nere. Alltså det folk som är uppkallat efter mitt namn Elohim. Och det är därför det blir såna här laddningar ibland. När det kommer reaktioner, konflikter uppstår och så vidare. Det var i Andra Krönikebokens 7:e kapitel i samband med invigningen utav det salomonska templet. Så det är den första orsaken att Gud väljer det här landet. Det som inte är någonting. Det som inte har någonting att berömma sig utav. Det som inte har några kvalifikationer inför Gud. Allt det som finns uttryckt i bokstaven I. Det finns här nere i det här landet. Vi har ju en annan kultur hemma, så att vi ser ju på de här bokstäverna på ett litet annat sätt. Va? Inte sant? Så vi talar ibland om den där pricken över iet. Har ni hört det? Pricken över iet. Vad är det för någonting? Ja, det kan vara när vi har ätit en god middag och så får vi en bakelse och en kopp kaffe efter, och säger vi, det var pricken över iet. Alltså då är vi ju helt ute och cyklar. Därför att forskare, alltså de som är språkforskare, de säger så här: det finns ingenting så meningslöst som en prick. Det finns ingen början på en prick. Eller det finns inget slut på en prick. Och det finns inget innehåll i en prick. Och då säger vi, det här var pricken över iet. Alltså det är en annan kultur. Men i det här landet och i det här språket så är det här uttryck för ingenting. Det som ingenting var, det valde Gud.
Och det här vill vi säga till varandra också, säga till dig som sitter och tittar på TV. Du behöver inte ha några kvalifikationer för att bli ett Guds barn, min vän. Du behöver inte visa upp några religiösa meriter. För Gud vet att vi är ingenting. Vi är precis som Israel. Vi är ingenting uttryckt i den där lilla bokstaven Y. Men det stora, vet du, det är att Gud, han kommer med sin personlighet. Han som säger, jag bor i himlen, men jag bor också hos den som är ödmjuk. Den som är förkrossad, så vill jag bo där. Det är det som är storheten. Och det är det som är Israel. Här bor Gud, säger han själv. Och om inte vi tror det här, så kommer vi att se det imorgon. När vi kommer att åka på platser där Gud liksom har lagt ner ett profetiskt skeende. Vi ska återkomma till det sen. Så den första orsaken till att Gud, han valde Israel, det är att tala om för dig och mig vem han är. Inte Israel. Den andra orsaken till att Gud valde det här landet och det här folket, det har vi ju i den här bibelboken som vi snart ska börja studera när vi kommer ner till Eilat. Nämligen Sakarja. I det andra kapitlet i Sakarja, där säger Herren så här i senare delen. Den som rör vid er, rör vid Guds ögonsten. Alltså Gud har valt ett folk i världen för att testa din och min bekännelse. Alltså hur är vår kristna tro beskaffad? Sakarjas andra kapitlets åttonde vers. Den som rör vid er, då menar han inte oss. Han talar inte om hedna folken. Han talar om Israel. Alltså den som rör vid er, säger Herren. Han rör vid min ögonsten. Vad är det för någonting, ögonsten? Ja, det är något som har med ögat att göra, va? Men vi har ju inte någon bra tolkning utav det, vi som är icke-judar. Så man får liksom gå till judarna och lyssna lite grann till dem. Hur ser ni på det här? Det är i Gamla Testamentet, det är er hemmaplan så att säga. Vad tror du Gud han syftar på när han talar om det här? Så jag kontaktade en av rabbinerna här nere och så sa jag, hur ser du på det här med Guds ögonsten? Och då sa han så här till mig. Guds ögonsten, det är någonting ungefär som dina och mina glasögon. Det är någonting som vi har framför ögonen. Och genom de glasögonen, eller genom ögonstenen så att säga, så ser Gud på det hedniska folket. Och vad Gud och vad vi gör emot det judiska folket, säger Herren, det rör vid Guds egna ögon. Det är något av det absolut känsligaste som Gud han har. Det är därför att han har valt det här lilla folket som inte kan kvalificera sig. Och så säger han, men den som rör vid det, den rör vid min ögonsten. Så Gud han ser ner på det svenska folket genom ögonstenen. Och jag tror att det är detta Jesus han syftar på i Matteus 25 kapitel. När det berättas om den domen med fåren och getterna, vet du. Den har vi ibland placerat på domsöndagen. Den har ju ingenting med domsöndagen att göra. Utan det är ju vi som, vi har dålig kontakt liksom med det folk från vilket frälsningen kommer. Men en dag, säger Herren, då ska han samla alla hedna folk i Josafats dal. Den ligger här i Jerusalem. Ligger söder om Jerusalem. Där ligger Josafats dal. Och en dag ska Herren samla alla hedna folk. Eftersom de ska försöka en gång till att utrota det här folket. Och då ska han ställa fåren på höger sida och getterna på vänstra sidan. Och så ska han säga till fåren så här. Jag var hungrig och ni gav mig mat. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Och de kommer att bli förvånade och säga, men Herre, när har vi sett dig hungrig? När har vi sett dig törstig? Och då säger Herren, vad helst ni har gjort mot en av dessa mina minsta bröder, det tror vi ju att det är de som ligger i rännstenen. Det är de som inte klarar sig hemma.
Det använder vi i vårt diakonala arbete, men det har ingenting med det att göra. Utan det har att göra med det här som inte är någonting. Det som är uttryckt i bokstaven Y. Det ni har gjort mot mina minsta bröder, det har ni gjort emot mig. Gå in i det rike som är tillrätt åt er. Så ska han titta på getterna. Så säger jag, jag var hungrig, ni gav mig ingen mat och jag satt i fängelse, ni besökte mig inte. Och de ska bli lika förvånade och säga, men herre, när var du hungrig och inte vi gav dig mat? Och svaret är likadant. Det ni inte har gjort mot mina minsta bröder, det har ni inte gjort mot mig. Så för Gud är det här viktigt, vänner. Det är viktigt för vårt land i Sverige. Vår gamle statsminister Tage Erlander. Han kommer från Värmland och han hade som statsminister två saker som för honom var viktigare än nästan något annat. Och det var Sveriges politiska inställning till Israel. Och han drev det här jättehårt och sa det här att det är av största vikt för Sverige att vi har en positiv inställning till det judiska folket. Och det är av största vikt inte för det judiska folket men för Sverige. Det hade han lärt sig hemma i missionshuset. Sen fick vi en ny statsminister. Han hade inte den synen. Men man, utan att lägga partipolitik på det så måste vi ändå kunna få säga och ge kredit till vår förre statsminister Göran Persson för han försökte återupprätta det här. Och fick otroligt med stryk. Men han gav ut en bok till svenska folket som heter Om detta må ni tala. Alltså inte tiga, utan tala om det här. Så det är det andra argumentet till att Gud han valde det här folket. Det är alltså en testpunkt mitt ibland alla andra folk i hela världen. Och sen har vi ett motiv till att Gud han valde det här folket som vi har i vår bibel. Och det är det stora, nämligen att Messias ska komma tillbaka till den här jorden. Det är ju det judiska folket bara längtar efter det ögonblick när han ska stiga ner på Oljeberget och förverkliga det profetiska ordet. Och då säger Herren så här i Lukas evangeliet, då säger han, se på fikonträdet. Kommer ni ihåg när vi var på Gordons Golgata idag och han var så glad över att den första knoppen på fikonträdet blev synlig igår. Och när den första knoppen på det här trädet blev synlig igår. Fanns inte ett blad på hela trädet. Då var hon så glad för nu vet jag. Nu är det snart sommar. Det är precis det Jesus säger. När ni ser att fikonträdet börjar knoppas. Då vet ni. Nu är det snart sommar. Nu är snart Guds rike en verklighet. Och därför har vi vår bibel. Det som kallas för det profetiska ordet. Som talar om att när det här börjar hända, då är det knoppningen som håller på att äga rum på det här fikonträdet och då är det snart sommar. Och nu ska jag bara nämna helt kort ett par tre saker som vi kommer att vara med om imorgon. När vi åker härifrån Jerusalem och ner till Eilat. Det första då läser vi i Jesaja. Jesaja han levde ju för 2700 år sedan ungefär. Vi går fram till Jesaja 35. Där har stått en profetia i 2700 år som har ansetts vara helt omöjlig att den kan gå i uppfyllelse. Men Jesaja är väldigt noga med att tala om att det här ska hända i samband med att Messias kommer tillbaka. Och vad är det som ska hända? Jo, han säger så här i det första verset. Öknen och ödemarken ska glädja sig. Och hedmarken fröjda sig och blomstra som en lilja. Vad är det för en plats Jesaja talar om? Ja, det är inte skånska slätten. Och det är inte Östgötaslätten. Och det är inte utanför Halmstad. Men imorgon kommer vi åka igenom hedmarken. För det är en utav flera öknar söder om
Jeriko. En av många öknar. Den har legat för fäfot i 4000 år. Det har inte vuxit mer än någon liten resinbuske på den här vägen om ni har åkt där för några år sedan. Allting är brunbränt, allting är dött, det växer ingenting där. Men Herren sa för 2700 år sedan att i samband med att Messias kommer tillbaka, då ska hedmarken fröjda sig. Och det står lite längre fram i den andra versen. Den ska blomstra skönt och fröjda sig. Ja, fröjda sig och jubla. Och de ska få se Herrens härlighet, vår Guds majestät. Och det som ägt rum idag med det här området, söder om Jeriko och ner emot Eilat, just i hedmarken, det är att idag är det världens bördigaste åkermark utan jämförelse. Det beror på att Gud han plockade hem en messiansk rabbi ifrån Amerika. Han heter Simsa Perlmutter. Och när han kommer hem hit till Israel så säger Gud till honom att jag ska använda dig för att upptäcka vattnet i öknen. Och så går han där ute i denna varma öken, 45 grader varm. Och så säger Herren, här kan du borra. Och så är det han som får lov att upptäcka vatten i denna öken som är så stort så det är 3 gånger större än Döda havet. Öknen i sig är helt obrukbar. Vattnet i sig är helt otjänligt. Men kombinationen av det vattnet och den ökenmarken gör att det bara exploderar. Och vi kommer se det imorgon. När det är växthus så långt ögat når. Och idag tar man 7 skördar om året. 7 skördar. Jag har haft agronomer här nere. De säger att det är omöjligt. Det är helt omöjligt. Men du vet Gud, han älskar det omöjliga. Han gör det. Alltså han är riktigt på gång när det är omöjligt. Därför valde han ett folk som inte är någonting. Och så lägger han sina profetiska handlingar i ett område som har legat för fäfot i 4000 år. Och så säger han, i samband med att jag kommer, då ska det här blomstra som en lilja. Idag är det världens bördigaste åkermark. Vi kommer att se det imorgon. Vi ska ta en sak till. Eftersom vi kommer att stanna där imorgon och njuta lite grann utav det. Eller njuta mycket av det. Det är Hesekiel 47. Hesekiel 47. Hesekiel han var en ung prästpojke och han färdades runt här i det här landet. Han färdades runt i anden, står det. Och han kom från plats till plats och plats till plats. Och så var han inte bara att han färdades i anden, det var det 47 kapitlet. Utan han var också i någon sorts, ska vi säga, tidsmaskin. Fast inte det var någon maskin. Det 47 kapitlet i Hesekiel. Där ser Hesekiel för över 2000 år sedan att det håller på att hända någonting. Och då säger han så här, första versen. Sedan förde han mig tillbaka till husets ingång och där fick jag se vatten rinna fram under husets tröskel på östra sidan. Till husets framsida låg mot öster. Vad är det för ett hus? Ja, det kan bara vara ett, inte sant? Det är templet i Jerusalem. Från det så rinner det vatten. Och det rinner i så stor mängd så att det kommer att rinna ner, står det i den 8:e versen. Då sa han till mig, detta vatten rinner fram mot den östra delen av landet och så flyter det ner över hedmarken och sedan ut i havet. Vad är det för ett hav vi har där nere? Det är där vi ska bada imorgon. Kallas för Döda havet. 33% salt. Det finns inte en firre där. Har inte funnits det på årtusende. Det finns ingenting. Det är dött. Men så säger Herren genom Hesekiel att i samband med att Messias kommer tillbaka då ska det hända någonting. I den 9:e versen står det: överallt dit den dubbla strömmen kommer så upplivas alla levande varelser som rör sig i stim. Och fiskarna blir mycket talrika.
Ty när detta vatten kommer dit så blir vattnet sunt och allt får liv där strömmen rinner ut. Fiskar ska stå ut med döda havet från en gedi. Det är ungefär där vi ska bada imorgon. Därför att där har man hittat varma källor. Vet, vanligtvis kan vi inte bada så här i februari i döda havet. Det är alldeles för kallt. Men nu har man funnit varma källor i det här. Så vi ska åka till en plats som jag aldrig har varit på. Som Gud liksom bara har. Alltså det har bara flutit upp, vet du. Ungefär här. Och då säger Herren så här. Fiskar ska stå ut med döda havet från En Gedi. Det är många mil söder om Jeriko. Och så ända upp till En Eglahim. Det är ungefär där Jordanfloden flyter ut. Vi kommer att se det imorgon. Och hela den sträckan ska vara som ett enda fiskeläge. Jag menar, det är ju helt meningslöst. Där finns ju ingen fisk. Havet ska bli sunt. Det kan man inte säga idag. Det är som en dieselolja. Men Herren säger det. Och därför, förstår du, ska man ha ögonen på sånt här och läsa det och vara hemma i det profetiska ordet. Därför att det där är knopparna som håller på att blomma ut. Och därför tycker jag fantastiskt när jag satt hemma på lunchnyheterna och lyssnade på nyheterna. Och så säger man plötsligt så här. Knesset, alltså den politiska ledningen i Jerusalem, har bestämt sig för att göra döda havet till ett sunt innanhav. Och när jag hörde det så tänkte jag, Hesekiel, han talar ju om det. Nu är det här ju ett jätteprojekt. Men i fjol så meddelade man Israel ifrån Saudiarabien och säger så här, att vi vill vara med och bekosta projektet för att döda havet ska bli ett sunt innanhav. Och när Saudiarabien säger det, då går Jordanien på och säger, vi vill också vara med och bekosta så att döda havet blir ett sunt innanhav. Och så kommer EU och säger, vi vill också vara med. Ja, det var egentligen EU som började och säger, vi vill vara med och bekosta det här projektet. Och när jag hör de här tre länderna, då tänker jag så här, det här kommer att gå fort, vet du. Det här, jag tycker det här är spännande. Så för något år sedan så var vi här nere med en grupp och så stannade vi på kibbutzen där nere. Och jag går in på kibbutzen på receptionen, det var ett fint hotell också där. Och där på receptionsdisken så ligger det fiskekort till döda havet. Och då tänker jag alltså nu kan ju judar, det ska man vara. Det är som Herren säger, det är i Israel. Den där gamle Jakob, vet du, han är med. Så jag lite grann började tala med stora bokstäver och sa att, men hur kan ni sälja fiskekort till döda havet? Det finns väl ingen fisk där? Då bara tittade hon på mig och så sa hon, inte än. Men fiskekorten, de är klara, vet du. Ja. Ja, vi kan ju reagera hur vi vill på det här, men det är så här den här boken är, vet du. Det är så här den här boken är. Och därför säger Petrus så här, att ju mer det mörknar i världen, desto klarare lyser det profetiska ordet. Så Gud har valt det här lilla folket och han har valt det här lilla landet som inte är någonting, för att tala om vem han är. Och för att ha det som din testpunkt. Och för att tala om, snart kommer Messias tillbaka. Snart är han här, vet du. Så när vi var nere i västra muren idag och beblandade oss med alla de här rabbinerna, bedjarna som står där nere, 24 timmar om dygnet, då ska du veta en sak, att den viktigaste bönen de ber när vi klagomuren, det är Messia, vi bara längtar efter att du ska komma tillbaka, för de vet att det kommer aldrig bli fred i det här området förrän det att Messias han kommer tillbaka. Därför valde Gud det här folket. Och därför så är det inte oviktigt vilken attityd vi har till det här folket. För det har egentligen med vår attityd till Gud att göra. Alltså man kan inte förbanna det här folket och räkna med att Gud ska välsigna.
Jag vet inte om någon församling hemma i Sverige som förbannar Israel och har väckelse. Men jag känner till flera församlingar som talar illa om Israel och har massor med problem hemma i Sverige. Därför att det finns kopplingar i det här, vet du. Det gör det. Och därför så är det viktigt hur vi som kristna, hur vi som enskilda kristna är emot Israel. Och det innebär ju inte att vi godkänner allt vad Israel gör utifrån vårt kulturella tänkande. Det har inte med det att göra. Alltså när våra barn var små så kunde de ju inte få hitta på vad som helst. Utan ibland var vi tvungna att ingripa, inte för att vi tyckte illa om dem, utan för att vi älskade dem. Och samma sak är det med Israel. Vi behöver inte godta allt vad de gör. Därför vi förstår ju liksom inte den situation där de är omgärdade av så många länder som bara vill en sak, utplåna dem. Men vi var med och önska Jerusalem frid. Och vi må vara med och bedja för dem. Utan att lägga några partipolitiska aspekter på det hela. Men han som är premiärminister idag, han heter Netanyahu. Och han gjorde en sak i fjol som aldrig har hänt i Israel. Han gick med mejl ut till alla sina kristna kontakter i hela världen. Och han vädjade om förbön. Han vädjade inte om förbön för sitt parti. Men han vädjade om förbön så att de kan fatta visa beslut i knässet. Jag fick det här mejlet från Norge. För det var någon där som hade fått ut av Netanyahu som skickade sen vidare. Och så fick jag det och läste. Och jag tänkte, det här är första gången en premiärminister i landet Israel vänder sig till sina kristna kontakter och säger, be till Gud för oss. Du vet, då är det någonting på gång. Vet du. Då är det någonting på gång. Så, och därför ska vi ska be för det här folket. Du får ha vilken attityd till det judiska folket som du vill. Men jag har bestämt mig för. Jag vill hålla mig till vad Bibeln säger. Vi vill vara med och be för de här. Vi vill vara med och välsigna det här folket. Vi vill vara med när det profetiska går i uppfyllelse. Vet du. Vi vill vara med när deras messias ska komma tillbaka. Det som vi bekänner hemma i våra kyrkor, framförallt i vår svenska kyrkan, varje söndag så reser sig folket i våra svenska kyrkor upp ungefär på samma tid i varenda kyrka och så bekänner de så här. Vi tror på Gud Fader. Vi tror på Jesus Kristus. Vi tror på den helige Ande. Och där i den andra bekännelsen då säger vi så här att han är uppstigen till Fadern. Sittande på Faderns högra sida. Därifrån igenkommande. Men det är precis som att inte vi tror på vad vi bekänner. Men du vet, snart är han här. Snart är han här. Det är vad vi ser fram emot. Och därför har vi det profetiska ordet i den här boken. Ska vi be tillsammans? Far i himmel, jag ville tacka dig för att du valde det som inte var någonting. Jag bara tackar dig Herre för det här folket Herre som är hårdhjärtat, trolöst och kärlekslöst enligt vad du själv säger. Och du valde dem bara för att tala om vem du är Herre. Att du är trofast, att du aldrig kan ångra dina beslut eller din kallelse eller dina nådegåvor. Så far vi ville vara med här ikväll och be för ditt folk. Vi ber dig Herre för rabbinatet här i Jerusalem och vi ber dig för rabbinatet nere i Beersheba. Vi ber dig Herre att de som sitter där läser Bibeln Herre. Vi ber dig Herre att den helige Ande ska falla över dem och att de ska få se vem du är. Vi ber dig om detta Herre. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Bara ett litet tillägg. Det är så här att ni vet att om man går i kyrkan, i svenska kyrkan hemma i Sverige. Så har vi texter för varje söndag. Vi har gammaltestamentliga texten, vi har episteltexten och vi har evangelietexten. Och de där texterna de börjar ju på en viss bibelvers och slutar på en annan bibelvers. Så har rabbinerna också det här i Israel. De läser precis de versar, bibelversar som rabbinerna har bestämt att de ska läsa.
Och jag vet inte vem som upptäckte, men den som jag fick det här utav, det var Dan Johansson i Malmö. Tack ska du ha, Dan. Det var nämligen så här, eller det är på det sättet att när de läser i Gamla testamentet som de gör, så slutar all bibelläsning i synagogorna precis där profetiorna börjar om Kristus. Så de läser aldrig någonting som skulle kunna syfta på Kristus. Men nu har det hänt någonting för 2 veckor sedan. Så nu gör man inte på det sättet. Utan nu har man liksom släppt på det här. Och nu i synagogorna så läser man liksom hela alltet, också det som syftar på Kristus. Och du ska inte tro att det är en tillfällighet. Därför det håller på att hända någonting ibland rabbinerna. Det håller på att hända någonting ibland det judiska folket. Och det kommer vi att få lyssna till när vi kommer ner till Eilat. När en av ledarna för den messianska väckelsen kommer att besöka oss. Det ska bli intressant att lyssna till hans erfarenhet av det hela. Men det är spännande att vara här, vet du. Det är mycket mer spännande att vara här än att vara på Manhattan i Amerika. Eller vara hemma i Sverige eller sådär. Det är ju här det händer, vet du. Det här det ska hända. Amen.